Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice och hitsen nonstop. Känner du dig manlig, Mackan? Nej, jag känner mig faktiskt oerhört omanlig. Varför? Nej, men jag är inte händig, vilket jag tycker en man ska vara. Mm. Jag vill så gärna ha snickarbyxor och gå runt och bara... Okay, du har ju snickarbyxor och går runt och gör det där. Ja, du kan låta som en borr. Ja, exakt. Nej, men jag är väldigt dålig. Jag är för feg. Jag är för rädd att göra fel. Ja. Så jag är så här, men ska vi inte fråga någon jäkel då? Och det är väldigt omanligt. En riktig man. Fråga en riktig man som kan. Men handlar det inte om sällskap lite grann också? Jag kan känna mig manlig i vissa situationer. Till exempel med Mackan känner jag mig oerhört manlig igen. Men om jag är med liksom andra kompisar. Till exempel en kompis som är smed och en som är polis. Och så där, då går man ju runt och är så här... Smed? Ja, men du vet. Står så här hela dagen. Så här, och själv är man bara... Alla dessa smedvänner. Ja, tyvärr har jag en vän men som är smed. Men är ni också omkring i Gumball då? Ja. Kände ni inte husat manliga då med alla dessa motorer och V8 runt omkring er? Eller? Ja, men sen så kommer någon, du vet, som har köpt bilen själv och har betalat. Men det mest omanliga jag kände mig när vi åkte Gumball sist var när vi åkte genom Sofia i Bulgarien, här, va? I förorterna där. Kommer ut 4-åriga, det är ju väldigt fattigt där. Och så är det värsta kåkstäderna utanför. Och så är det en massa barn, så här, typ gatubarn som springer runt i kallingar mer eller mindre. Kallingar och kommer fram till bilen. Och man är rädd för en 4-åring för att man vet att den här killen, han kan typ döda mig. Han kan spöa mig. Då är man inte så manlig längre. Då stänger man Porsche-dörren och låser försiktigt. Och då sa jag, ska vi inte ge dem lite? Vi har ju lite grejer i bilen. Och då sa, knark vill du ju. Upp den inte! Då var Erik väldigt... Var det Mackan som var manlig där? Då var jag inte dugg manlig. Ja, då var jag manlig. Kan säga att våra norska kollegor som var oerhört manliga som hade också en bil. De hoppade ut och lekte med ungarna och upp på taket. De skjutsade runt och hade skitkul. Men jag inte var, ni? Nej, inte jag. Jag var väldigt restriktiv i det läget. Erik såg en picka i varje kalsonglinning där. Ja, precis. Måste bara klargöra. Jag såg lite av det här programmet. Ja. Kör Mackan som en jävla kärring. Är det det som är grejen? Han har ju blivit pappa precis också nyligen. Och han kommer bli så bra. Han är som en sån pappa han varit sen jag träffade honom. Så här, ganska tråkigt kör han. För fort absolut hela tiden. Och håller, men ganska, det är inget så här roligt som det är så här, vad tokigt han kör. Utan det är så här fort, jämn hastighet och sänker volymen när man kommer in i en by. Du vet, så här, som pappa gör. Nu sänker volymen väldigt, väldigt mycket. Gulligt. Ska vi bränna av? Jag kör fort där det passar. Ja, exakt. Bra. Jag fattar. Ska vi bränna av eran topp 5? Vad är manligt för Erik och Mackan? Ja, gärna det. Varsågoda, femte plats. Och här har vi bråkat jävligt mycket, Mackan. Men jag drar till med svetsa på en gång här nu. Svetsa, man. Plats nummer 5. Fjärde plats. Ställer upp och krånglar inte till det. Om man ringer så här, fan du, min båt sitter i vassen här. Vad fan ska jag göra? Jag kommer ner. Jag fixar det. Manligt. Tredje plats. Ha kläder som man tror är snygga fast som inte är det. Men man vet att om man har dem lite på skämt men hela familjen skäms. Det är väldigt manligt. Men säger, men jag har Hawaii-skjortan. Är det semester då har jag Hawaii-skjortan. Så enkelt är det. Är manligt. Ja, det vilket är manligt. Leder oss in till nästa punkt, vilket vi nu är på. Trean, fyran, tvåan. Andra plats faktiskt. Det är att en riktig man, han oroar sig inte i onödan. Mm. Bra sagt, Mackan. Och första platsen då. Vi har ingen virvel, men kör hårt, Erik. En riktig man har alltid svar på tal. Även om han inte har aning om vad man pratar om. Det här är Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion.